Det finns saker ombord som man nästan inte tänker på så länge de fungerar. Mina gummijollar är en sån sak. De bara finns där. Men jag vet att jag har en läcka någonstans. Och i det här avsnittet så ska du få vara med när jag går över mina bägge jollar, letar efter läckor, lagar och förbereder så att de är redo för en ny seglingssäsong. Är detta bra eller dåligt tycker ni? Jag tycker det är uselt. Vilken skillnad! Succé! När jag släppte ankaret i en vik så är bland de första sakerna jag gör det är till att få jollen färdig. Det finns oftast någon liten brygga eller någon klippa eller om man ska gå in och köpa en glass eller vad som helst eller bara gå upp och ställa sig på berget och titta lite grann. Jollen vill jag i så att jag känner mig fri att röra mig ifrån båten hur jag vill. Jollen jag har här, det är en Sutsumar och den har den här typen av ventil. Den andra jollen jag har, det är en Seven Oceans från Hjärtman och den ventilen ser ut så här. Vad är det då för skillnad? Jo, jag har 2 stycken olika pumpar. En fotpump av den här typen och en handpump av den här typen. Bägge två har samma typ av bajonettfäste i ändan. Problemet är, det här bajonettfästet passar bara på Sutsumar. Det passar inte på Seven Oceans. Om jag pumpar upp med det här fästet på min Seven Oceans så är det inte tätt. Den här ytan som är här ligger inte an emot ventilen utan när det blir lite tryck i då släpper det ut luft här. Vi provar. Vad beror det detta på? Jo, det beror på att producenten har bestämt sig för att avståndet ifrån den här bajonettkanten, den nedre kanten, till gummipackningen här uppe är olika på Seven Ocean och Sutsumar. Det innebär att när jag ansluter den här med bajonetten här så sluter det inte tätt uppe vid gummipackningen. Så jag kan bara pumpa min Sutsumar med den här typen av bajonett. Om jag ska pumpa min Seven Ocean, då måste jag köpa en speciell bajonett till den. Är detta bra eller dåligt tycker ni? Jag tycker det är uselt. Vad är lösningen då? För det ska vi naturligtvis presentera en. Jo, den är väldigt enkel. Jag går ner i min låda med O-ringar, olika typer av O-ringar. Där har jag den här storleken. Det går lätt att köpa på typ Biltema, en förpackning med massa olika storlekar på O-ringar. Och där finns det en som passar. Tar den, låter den här gummipackningen sitta kvar och så trär jag den O-ringen över på det sättet så bara. Och då tätar den emot ventilen. Och så funkar det.
Finns det en risk att man pumpar jollen för hårt med en sån här fotpump? Nej, det tror jag inte. Jag kan inte tänka mig att jag kan orka pumpa jollen så hårt så att den tar skada utav det. Utan jag trycker i så mycket luft jag orkar med den pumpen. Så, nu kan jag egentligen inte göra så mycket mer utan känn efter, försöka komma ihåg hur tryck jag har i dem. Det är så fullpumpat som jag kan få. Och så får de här stå tills i morgon och så får vi se hur det har hållit trycket. Då har jollen legat sen igår och ni ser ju vad som har hänt. Jag kan inte känna att den har tappat något tryck överhuvudtaget, själva jollen. Däremot så ser vi ju hur madrassen ser ut. Den har ju helt tappat trycket. Så här är ju definitivt ett hål någonstans. Får vi leta lite. Det allra troligaste är ju att det läcker i någon skarv någonstans. Så att jag går över alla skarvar och sprutar såpavatten i dem. Och så ser vi om det bubblar, kommer bubblor. Och så torkar vi om med trasa efteråt tills vi har hittat hålet. Friday night, not really here for a good time, but if you're up for drinks and a good crowd, raise your glass to the sky. Let's toast to that. All these people can stare. I don't care about that. This is my pity party. I'm gonna cry all night and I'll flip the bird at the guys. I don't need nobody. This is my pity party. I'll do just what I want, yeah. I'll dance on top of the bar. I won't come down on it. I'll just do what I want. This is my pity party, pity party. Det här tyckte jag inte såg så bra ut. Så även om det inte läcker så tänker jag se om jag kan limma fast den kanten här. I'm not someone you should cheat on. 'Cause when I come back strong. Raise your glass to the sky. Är det någon gammal lagning som inte ser så bra ut? Och där ser det lite skumt ut. Titta. Här kommer det en bubbla. En jättestor bubbla. Där har vi problemet. Då har jag gått över hela madrassen och det jag har hittat är två saker. Ett, det lilla hålet som var här mitt på. Där får vi sätta en bot och laga på något vis. Och i en skarv bort tillbaka på madrassen där det börjar släppa. Det läcker inte, men vi ska ändå limma i lite grann så att den inte fläcks upp och blir sämre. Så då kör vi igång med det. Det jag behöver nu då för att göra min lagning, det är någonting att slipa ytan med. Jag kan behöva en varmluftspistol för att värma lite grann, då släpper skarvarna lättare. Jag behöver ett lim och då vill jag ha 2-komponentslim eftersom 1-komponentslim är mer för temporära lagningar, provisoriska lagningar. Jag vill ha 2-komponentslim så att det kommer att hålla sen. Sen behöver jag också något att tvätta ytan med. Egentligen ska man inte ha aceton, man undviker aceton på PVC i och med att det är rätt så aggressivt. Men jag har inget annat hemma så jag får ta lite försiktigt med aceton och göra rent. Och sen behöver jag också några tvingar eller någonting att sätta det i press med när jag har limmat. Jag tror att vi gör den här reparationen nere i min verkstad. Det går lite lättare att stå upp och jobba på det sättet.
so aimlessly. But when you were mine, life's how it ought to be. So won't you come back? I would give anything if you would give your love to me. Driving far and wide, never did I find you. All that's left inside is burning in my heart, and tears I haven't cried. I'll do you right. I would give anything if you would give your love to me. Driving far and wide, but never did I find you. All that's left inside is burning in my heart, and tears I haven't cried. I will move on, but not till the day I die. So if you are gone, this is my last goodbye. But if you come back, I would give anything if you would give your love to me. Det var den lagningen. Får vi hoppas att det blir tätt. Oftast är det så att det är viktigt att man primar både kanske till och med en eller två gånger. Kanske till och med 3 gånger ibland. Alltså lägger på först, låter det torka tills det inte är klibbigt längre. Lägger på ett nytt lager, låter det torka tills det inte är klibbigt. Och sen lägger man på sista lagret och så klämmer man ihop det direkt. Då tycker jag att man får bäst resultat. Och det jag använder är PVC-lim och det ska vara 2-komponents, inte 1-komponents. Det funkar inte. Sen finns det egentligen 2 typer av jollar. Det jag har här, det är ju en PVC-jolle och det är det som vi har uppe här i Norden där det är lite kallare och klimatet inte är så hårt. Kommer man söderut så har de ju de jollarna som kallas för hypalonjollar. Alltså hypalon är ett gummiliknande material lite mer som tål solen mycket bättre än vad de här jollarna gör. Men hypalon är sällan man ser här uppe i Skandinavien. Så här har vi jollen som jag tänker använda i sommar. Det är min Sosumar. Den är som sagt lite mindre än min Seven Oceans. Och det passar mig perfekt. Där jag ligger i lugna vikar och så behöver jag inte ha så stor. Vi kan åka 2 personer i den här, det går fint. Och den är lätt och fin att fälla upp på badplattformen i bak och så vidare. Jag har ett bekymmer med den dock. Och det ska jag visa för er nu. Problemet är att när jag ska ro den här jollen så är den lite för liten. Jag får inte plats. Om jag sitter på min sittbräda här, tar tag i årorna, så kommer jag att slå in mina knän här varje gång. Jag kan inte sträcka på benen, jag kan sätta mig i kors, men det blir väldigt obekvämt. Jag kan alltså inte sträcka på benen riktigt så jag får bort knäna. Därför så har jag tänkt att se om jag kan prova på att hitta en liten lösning på detta problemet. Jag tänker att om jag gör en liten förlängning utav den här brädan här. Då tänker jag att det kanske är bättre att göra den så att den går ut en bit på jollen här på bägge sidor. Så att den vilar på den här kanten. Sen är ju nästa fråga naturligtvis om jag får obalans i båten om jag blir väldigt framtung. Men det får vi prova så får vi se. Om jag sågar den här borden till en bredd som är samma som mellan fästena här. Plastfästena här. Så. Och låter den gå in kanske halva. Så det är någonting då. Så halva in här och hälften sticker ut på andra sidan här. Den bredden räcker för att jag ska kunna sätta rumpan på i bak här. Så tror jag det blir jättebra.
Passar perfekt. Och det är ju det här som är så roligt tycker jag. Att man hamnar ju på massa sidoprojekt hela tiden. Vi ska laga jollen och så hamnar man på såga till en citydyna istället. Men det är lite halva nöjet med att ha båt. Det är så mycket grejer man kan joxa med. Man har ju åtminstone roligt när man gör såna här grejer. Och ibland så blir det bra, ibland så blir det mindre bra. Får vi utvärdera vad vi tror att det här är. Det blir i alla fall lite mer att sitta på. Vi går upp och provar. Jag får plats med rumpan. Så, nu kommer det avgörande ögonblicket. Här. Jag sträcker på benen. Vilken skillnad! Succé! Och det var allting som jag hade för denna gången. Hoppas att du har fått ut någonting av den här videon och att du tycker om den. Om du gör så är det naturligtvis positivt om du kan gå ner och prenumerera och trycka på like-knappen. Och så hoppas jag att vi syns igen redan nästa vecka. Hej då!